Nyligen släppte jag en video där jag pratar om 5 misstag jag gör som YouTuber och jag tänkte att det vore bra med en liten uppföljare där jag faktiskt nämner 5 bra saker jag gör på min YouTube-kanal. Mycket nöje. Hej och välkommen till min kanal, mitt namn är Tommy och jag hjälper dig att bemästra social media idag. Om du är ny här, glöm inte att göra hashtag nyprenumerant så jag kan välkomna dig ordentligt. Lite kort om mig själv, jag jobbar som konsult, jag hjälper små och stora företag att utvecklas och jag har en akademisk bakgrund inom marknadsföring. Okej, så vi sätter igång med dagens ämne, vilket handlar om 5 saker som jag faktiskt gör bra på YouTube, om jag får säga så själv. Nummer 1 är att jag har en väldigt, väldigt tydlig målgrupp. Det finns inga tvivel om saker. Folk som tittar på mina videos är influencers, YouTubers, folk som vill nå andra människor på sociala medier. Och det är väldigt tydligt, vilket gör att jag fokuserar på att göra videon som passar dem allihopa. Av någon konstig anledning så når inte riktigt mina podcast-videon ut till dessa människor. Men jag har en känsla om att nästa år eller året därpå så kommer det här förändras. Och folk kommer se värdet av att faktiskt hålla på med podcasts. Men jag har i alla fall en tydlig målgrupp och det tycker jag syns väldigt tydligt. Vilket innebär att tittar på en av mina videon så är chansen stor att du tittar på de flesta av mina videon. Det menar jag är en tydlig målgrupp, vilket jag tror att det gör väldigt enkelt för YouTube-algoritmen att faktiskt rekommendera mina videor för rätt personer. Nummer 2 är att jag faktiskt sökoptimerar varje video jag släpper. Det är många som inte orkar sökoptimera, men det gör väldigt stor skillnad. Jag kör åtminstone alltid den heliga tag-treenigheten, vilket innebär jag har samma tag i titel, videobeskrivning och som enskild tag, vilket gör att jag rankar väldigt högt på den taggen rent automatiskt. Så det är det bästa tipset. Sen i och med att jag släpper en ny video varje dag så gör jag inte så mycket analys över mina tags. Jag skulle kunna göra mycket, mycket bättre. Men jag skulle ändå vilja säga att jag sökoptimerar varje video. Folk som söker på det jag pratar om kommer hitta min video. Så enkelt är det. Nummer 3 är att jag faktiskt svarar på alla kommentarer jag får. Vilket är helt klart mycket enklare på en mindre kanal än på en stor kanal. Tro mig, när jag vet vad jag pratar om. Det är mycket enklare när man inte har så många kommentarer att svara på. Jag får en väldigt bra mängd med kommentarer på den här kanalen. Det tar mig ändå en timme om dagen att svara på alla kommentarer. Men det är ändå roligt och jag känner att jag hinner faktiskt svara. Jag brukar skriva på söndagar brukar jag kommentera på de kommentarer jag har missat. Det finns ett sätt att man kan sortera på alla kommentarer som man inte har svarat på än. Och jag är väldigt stolt över den bedriften. Jag hoppas att det faktiskt håller en lång tid framöver i alla fall. Det kommer så småningom antagligen nå till en gräns då. Det kommer vara väldigt svårt för mig att svara på alla kommentarer. Men banne mig, jag ska försöka ändå så länge jag bara kan. Den fjärde saken som jag gör riktigt rätt tycker jag. Det är att jag fokuserar på mina prenumeranter och inte nya tittare. Och jag tycker det här är jätteviktigt för att när man fokuserar på nya tittare så är det lite grann som att man glömmer bort om sina prenumeranter. Så visst, i början av varje video så gör jag lite av en introduktion för nya tittare. Gör hashtag nyprenumerant och så vidare. Men jag tycker ändå det känns som att det finns en tydlig röd tråd. Att när jag gör en video så utgår jag från att många av mina tittare tyckte om eller åtminstone såg mina föregående videor. Så att jag gör en slags röd tråd och jag fokuserar väldigt mycket på mina prenumeranter, vad de kan ha värde. Det är därför jag med jämna mellanrum också lägger ut någon slags gratis grafik eller musikfil eller checklistor på PDF-format som folk kan ladda ner gratis. Så att jag tror att den biten gör jag väldigt rätt också. Och den femte saken som jag tycker att jag gör väldigt rätt, det är mina thumbnails. Jag säger inte att jag gör världens snyggaste thumbnails, men jag gör 2 saker väldigt rätt. 1, jag brandar. Det är väldigt tydligt att se att det är en Tommy Starsson thumbnail. Väldigt tydligt att se att det är en Tommy Starsson video.
Och framförallt, jag tycker det är väldigt tydliga bokstäver. De syns från väldigt långt håll. Jag har väldigt tydlig färgkontrast. Och det är någonting som jag fokuserar väldigt mycket på. Jag vill att det ska synas väldigt tydligt vad jag faktiskt skriver i min thumbnail. För om folk inte kan se vad jag skriver, då kan jag lika gärna skippa det. Och då räcker det med att jag har videorubriken som står enskild. Det är vissa YouTubers som gör så också. Okej, det var allt jag hade för idag. Hoppas ni tyckte om den här videon och så ses vi förhoppningsvis i nästa video. På återseende.